Vi ska förflytta oss 100 år tillbaka i tiden. Till trettondagsafton 1910. Och jag befinner mig mitt i Stockholm City. Här på Mantorpsgatan 2. Så låg vid den tiden ett hotell som hette Hotell Rydberg. Dit gick alla kändisar och samhälleliga stöttepelare. Det var Stockholms flottaste krog på den där tiden. Och på baksidan av Rydberg så låg ett växelkontor. Gerells växelkontor, en dåtida motsvarighet till Forex och Exchange och sådana där. Och på förmiddagen på 13-årsafton för drygt 100 år sedan så blir man rånad. Det är några kolutkörare som upptäcker den svårt skadade kassörskan Victoria Hellsten. Hon ligger i en stor blodpöl bakom disken på växelkontoret. Det är ingen tvekan om vad som hänt, för precis i närheten står kassaskåpet, länsat på sitt innehåll. En ambulansdroska kör Victoria Hellsten till Serafimerlasarettet, där hon avlider någon timme senare. Eftersom det är ett växelkontor som har rånat så börjar man då tänka i termer av att det här kanske är en utländsk gärningsman som vill komma över lite utländska valutor. Och så börjar man då kartlägga folk som har bott på alla hotell i närheten. Det är utgångspunkten för spaningarna. Och ganska så snart, redan samma dag efter några timmar, så hittar man ett hotell på Bryggargatan som har haft en gäst där som har betett sig utomordentligt underligt hela tiden, kan man säga. Han finns inte på rummet när polisen dyker upp. Han är visserligen inte utlänning, han är svensk. Det är Johan Alfred Andersson Ander och han är nu ute på stan och håller på med någonting oklart vad. Men när man gör husrannsakan på hans hotellrum så hittar man en koffert och den kan beskrivas närmast som en våt dröm för varje mordutredare. För den innehåller i princip allting. Victoria Hellstens plånbok, bytet från rånet i allt väsentligt. Det blev för övrigt drygt 5000 kronor. Låter inte så märkvärdigt idag, men på den här tiden så motsvarar det ungefär 1 miljon kronor. För säkerhets skull också identitetshandlingar på Ander, som då är putsväck och så vidare och så vidare. Så att jag tror att de utredarna måste ha känt sig ganska tillfreds. Alfred Ander är en 36-årig småkriminell som bland annat försörjt sig som kypare och spårvagnförare. Han har under eftermiddagen lämnat huvudstaden tillsammans med sin fru och tagit en båt till föräldrahemmet i Vaxholm några mil utanför Stockholm. Polisen har inga svårigheter att följa honom i spåren. På natten omringas huset av en större polisstyrka. Ander grips och förs till häktet i Stockholm. Han har ju en del att förklara och det gör han ju också genom att genomföra ett riktigt sånt här trapetsnummer. Och det första han ska förklara är den här kofferten. Och den är inte hans, berättar han, utan den har han då fått för förvaring av en för honom okänd utländsk man, förmodligen tysk, som heter Schwarz. Och sen förekommer allt eftersom att historien växer ytterligare okända personer. Polisen gör som alltid i sådana här lägen, om de antecknar vad han säger, skakar på huvudet. Och några månader senare så är det dags för rättegång. Han åtalas för rånmord. Och det krävs inga längre överläggningar av rätten för att komma fram till att hans historia saknar helt trovärdighet. Och han döms till döden. Ja, nu är vi på Långholmen, den gamla svenska fängelseklassiken, och vi står på en innergård här. Och i en av de här cellerna så sitter Alfred Ander och väntar på att bli avrättad. Nåden har han ju förvägrats och den 23 november, onsdag den 23 november 1910, 10 månader efter mordet drygt, så är det alltså dags. Och då kommer också den andra huvudpersonen att i den här sorgliga historien in på arenan. Det är hans bödel. Han är skarprättaren Anders Gustav Dahlman. Så han kommer hit tidigt på morgonen och
hämtar Ander och förklarar att nu är det dags. Och sen så leds han ut. Och här kommer Ander på sin sista vandring i livet. Och hur han mådde, det finns det inga särskilda beskrivningar om. Vi kan väl anta att han inte mådde så väl. Men enligt tidningsreportagen från den här tiden så lär han ha uppträtt med stor värdighet. Och han hälsar artigt god morgon på sina bödlar. Sedan så strax innan det är dags, och det är strax efter klockan 8 då, så ber han att få säga några sista ord. Och det brukar de ju få, men han får inte det. Utan han gör sig istället i ordning för den praktiska förrättningen. Och här kommer alltså Ander tillsammans med skarprättaren Dalman och hans tre medhjälpare. Som för övrigt var hans söner. Den yngsta av dem som hade fått följa med pappa. Han var vid den här tidpunkten bara 17 år gammal, så att det är en ganska intressant form av socialisering. Tillsammans med fängelseprästen går Ander nu de sista stegen fram till giljotinen, där han utan att tveka följer skarprättare Dalmans anvisningar. Han spänns fast på en liggbräda som skjuts fram. Halsen fixeras under den nyslipade fallbilan, och några sekunder senare är det över. Ja, Ander är död. Han är avrättad. Någon kanske undrar vad som händer med den andra huvudpersonen i det här dramat. Skarprättaren Anders Gustav Dalman. Även han får en mycket blodig död. 10 år efter den här avrättningen, den sista i landet och den sista som han utför. Han gjorde totalt ett halvdussin sådana här insatser. Så blir han påkörd av en spårvagn i Stockholm och fullkomligt massakrerad. När han är klar med den här sista tjänståtgärden i den delen av sitt liv, då tar han med sig pojkarna och så åker de hem till bostaden. Han bodde uppe på Sankt Eriksgatan där han för övrigt var vice värd i huset där han bodde. Och hans dörrskylt finns ju bevarad. En imponerande historia i mässing där man även har angett hans titel, så att alla förstår att innanför den här dörren så bor skarprättaren Anders Gustav Dalman.